fans och YouTube lovas. Och detta här är Lego-sättet 60255. Som jag då en student, eller ett vad heter de här, de kallar för stuntfordon. Kanske stuntsätt, Lego City-sätt. Här har vi då en fyrhjuling som vi kallar här i Sverige. En fyrhjuling, ja, med sin motorcykel. Alltså, Ford Wheels motorcycle. Och en liten vanlig motorcykel också. Som också ska göra stunt lite här. De två är lite... Man kan se lite här hur de ser ut annars. Jag kan lyfta upp lite i ena huvudet. Eller ta bort. Tack mig. Ser det? Här har det han med detta huvudet. Han ser att han är helt bra. Han är mer skäggig. Och så ser du bakom ingen figur här. Samt som det ramlar den gubben där borta. Men skit i det. Men